Tjena allihopa och välkomna till ännu en video. Och jag vet att jag inte lagt upp på typ 5 dagar, även att jag sa att jag skulle lägga upp resten av december. Men eftersom jag var trött efter 5 dagar så tänkte jag att varför inte missa en dag, så råkade det bli 5 dagar. Men laddar upp resten av december, ja. Great banter. It really is. Nej, men allvarligt så att jag inte lagt upp på typ 5 dagar. Tanken var att jag skulle kvala in till Weekend League. Men eftersom jag inte kunde komma förbi första omgången i Weekend League med laget med Ronaldo, så tänkte jag att nej, det blir inget. Så eftersom jag var dålig med Cristiano Ronaldo, kunde knappt vinna en match längre när jag hade honom på, av någon anledning, jag säger inte att det är riggat, för varje gång jag säger det så säger folk att det är för jag är dålig. Så vi säger det, jag var så dålig med Cristiano Ronaldo så vi har sålt honom. Jag har ingenting med handicap att göra i och med att vi har den bästa spelaren på spelet. Nej, jag var dålig, ja. Så som jag skrev på Twitter, så följer inte min Twitter för mig nu, har jag sålt Cristiano Ronaldo för cirka 2 miljoner. Vi gick typ back 100k på honom. Men ändå så skrev jag också att vi skulle köpa det sjukaste laget någonsin. Ja, inte någonsin blev det ju inte. Men ändå det sjukaste laget sen jag vann 10 matcher i rad på FIFA 16. Så vi har alltså bästa målvakten på spelet, Manuel Neuer, bästa högerbacken på spelet, Valencia, kanske de två bästa mittbackarna på spelet, Bailly och Boateng, och Alaba, båda de är first owner också, så det är... Sen på mitten har vi Paul Pogba för cirka 500k, James Rodriguez cirka 30k, och sist men absolut dyrast, Desailly för cirka, tror han går värd cirka 900k nu. Han har gått upp typ 50k sen jag köpte honom. Men ändå, svinbra, bästa CDM:en jag kört med sen, jag vet inte hur länge, kanske någonsin. Sen har vi Marco Reus. Man kan egentligen säga att Ronaldo är en överhypad version, eller överprisad version av Marco Reus, för att han är sinnessjuk på det här spelet. Sen har vi såklart Pierre-Emerick Aubameyang, ni vet redan att jag älskar honom. Sen har vi Golden Boy 2017 faktiskt, Kylian Mbappe, 16 år på 12 matcher, 9 assist för 420k. Så ändå helt okej lag, inte det bästa någonsin, men skulle ändå säga att jag hellre har det här än Cristiano Ronaldo. Så eftersom jag inte kunde komma förbi första omgången i Weekend League-kvalet, så hoppas jag att de inte har lagt några jävla krav så vi måste... Nej, det är bra. Så alltså tänkte jag att vi ska försöka egentligen kvala in, tänker jag göra, men jag pallar inte göra hela vägen. Så jag tänkte i alla fall första omgången ska vi köra, eftersom jag förlorade typ 3 första omgången i fredags, och därför kom det ingen video för jag var svinlack på FIFA. Sen har jag varit lack hela helgen och nu har jag köpt nytt lag, så nu är det bra igen. Så första omgången i Weekend League, kom igen. Sen vet jag ju det, kommer man se kommentarer, ja du kommer sälja det här laget om en vecka och köpa nytt. Men det här laget är faktiskt det bästa jag haft sen jag vann 1000 Kuwaitis i rad på FIFA 16. Så... ja, det här har vi enkelt. Amen, ska vi... ja, ni ser ju vad det är vi möter. Amen, alltså det... ja, det kommer bli mål nu, för det här spelet är helt sinnessjukt. Alltså, jag finner inga ord för de här målen jag släpper in varje match. Om jag ska bara visa en match att jag inte är dålig längre, så släpper man in 1-0 redan. För det har blivit... ja, nu blir det mål. Titta här nu. Titta på Kylian. Ja, titta nu. Och Reus. Och domaren. Ja, vi skulle ramlat. Men ändå inte mål, fan. Bra. Och där... ja, men varför lägg... ja, jag fattar inte varför det är så här på det. Nu blir det inte mål, nej, för de passar inte när man trycker, nej. Ja, och hem, och dit, och... ja, ni ser vad konstigt de springer, och igen, och... varför tryckte han... varför sköt han inte, ni ser, han bara tar emot den och står en stund. Så, nu äntligen kontring, och... snälla nu, Marco Reus, vad blir det? 3-4 mot 3. Och så har vi Mbappe på andra kant. Jajamän, äntligen 1-1, Kylian Mbappe assist av Marco Reus. Kan ju för fan inte vinna 10 matcher i rad och sen gå och förlora bara för man spelar in. Bra, och där har vi inte Hanna i, för det är omöjligt att passa dit. Och in i mitten och framåt. Och där och... ni ser ju, man, jag trycker men det händer ingenting. Fel på mitt, bra. Amen. Och där är det mål. Helt sjukt. Man vinner 10 matcher i rad. Så trycker man på spela in i första omgången i Weekend League. Och allt bara...
Och så undrar folk varför jag inte laddar upp. Mandanda kan ta vad som helst. Alltså... Ah, herregud, alltså det är helt otroligt. Då har Marco Reus och tillbaks och igen och mål. Titta vad enkelt det är, jag fattar inte hur vi Genskan har släppt in tre mål. Men det, ja, så går det inte att hämta bollen. Och där har vi, varför lägger han in, varför, jag fattar inte varför vi spelar in varje gång alla blir sämst. Bara för vi spelar in, det måste vara något fel på någonting, så har jag. Och där och tillbaks och igen, ah, nu blir det mål. Fan att jag gjorde bra. Och där. Ja, men varför la han den på utsidan? Fan inte ville att det skulle bli en målchans av Aubameyang. Bra. Och tillbaks. Och jajamän, Aubameyang. Jag fattar inte hur vi kan kvittera. Det borde vara 3-0 nu egentligen. Men. Och där. Och tillbaks. Ja, vi kommer ju vinna på fulltid. Så är det ju. Titta nu. Ja, men varför blåste han? För man tog bollen. Säg inte att han kommer och får ett sitt... Alltså det är sån delay, det är helt sjukt bra nu. Ja, det här med att de blåser för man tar bollen, jag har aldrig förstått vad vi gör för fel. Ja, men varför byter den inte till James? Och så blir det mål. Herregud, alltså vi nästan förlorar. Men varför går det inte? Ja, ja. Förlängning, även att vi borde vinna matchen. Neuer har ju knappt gjort en enda räddning. Ja, vi tar in Wilshere och med Musa, de från Road to Division 1, så kommer vi vinna matchen bara för de är lite sämre, så det blir mindre handicap. Kom igen. Och där har vi, titta, jag säger det, han är skitdålig den här spelaren. Ahmed Musa 4-3. Helt sjukt hur det kan vara förlängning. Men, kommer ändå inte förlora matchen denna gången. Alltså, ja, det är helt sjukt det här spelet, alltså. Hur fan är det möjligt, alltså? Och varför passar de så jävla snett i den här matchen? Titta, nu blir det mål. Han är så dålig, titta. Ja, varför laggar det sönder när jag aldrig laggar annars? Men det laggar alltid när jag spelar de här matcherna på... Titta nu. Och tillbaks. Och Wilshere till Ahmed, domaren. Tack, äntligen blåser han. Ja, då får vi köra Wilshere, han ska komma in och avgöra matchen. Varför? Ja, just det, man har ingen pil i Weekend League. Men, Jack Wilshere. Jajamän, 5-4. Och där har vi det igen, titta, jag säger det. Nu börjar han tappa, varför vi har gjort så många mål. Kylian Mbappe 6-4. Och nu kommer han kvitta. Som han borde gjort i första halvleken när vi gjorde 3-0. Men, har vi det. 6-4, en gick ändå vidare, även att det blev mycket svårare än det borde varit. Men i alla fall vann ändå matchen, även att vi höll på att förlora matchen återigen. Första omgången i Weekend League-valet. Men har jag i alla fall köpt ett nytt lag. Kommer inte sälja det här förrän typ Timodier, för vi kommer säkert packa en Timodier i och med att vi har packlack i år. Så det här är mitt lag just nu. Kommer som jag sa inte sälja det. Så... ja, som jag sa i höstas kommer jag möta YouTubers det här året. Och det är med det här laget jag kommer möta YouTubers. Och kommer snart, kanske efter jul, nyår någon gång, kommer första wagen sen. Så i alla fall tackar jag för att ni kollade på den här videon. Gillar ni gillar direkt, kommentera vad ni tyckte. Och prenumerera inte ni gör det, så kommer en ny video imorgon 100%. Annars tar jag bort min kanal. Så ha det.